Hej, det är Rickard här och välkomna till en liten annorlunda video. Idag ska jag visa er hur ni kan få tusentals poäng i Battlefield 1 på bara några minuter. Det här fungerar genom ett glitch som finns i spelet. Och det här glitchet fungerar på två stycken banor i alla game modes. Fungerar i mappen Empire's Edge och mappen Foul Fortress. Vad du behöver för det här glitchet att funka, det är att du behöver kunna spåna i en båt. Det är det viktigaste, du behöver en båt, annars kommer inte glitchet funka. När du väl är i din båt, vad du behöver göra då är att åka till din motståndares båtspån. Alltså där båtarna ligger innan någon har deployat på dem. På båtspånen kommer alltid ligga minst en båt beroende på vilken map du kör. Men det kommer aldrig ligga fler än de båtarna som har spånat som max. Antingen en på Foul Fortress eller två på Empire's Edge. De här båtarna kommer att ligga där så länge det inte finns någon annan båt av motståndarna ute på spelplanen. Om det finns en båt ute, då måste du spränga den båten innan det kommer komma upp en ny båt på båtspånen. Men när du har sprängt den båten så kommer det direkt att komma en ny båt i motståndarnas båtspån. Det är det här som är grunden till själva buggen. När du nu står vid motståndarnas båtspån och du ser att en båt ligger där omedvandlad, så kan du sätta dig och börja skjuta på den här båten. Du kan antingen använda torpeder eller någon av kanonerna på båten. Du kan göra det här med fler personer också. Då kan en person sitta i framkanonen och en person kan sitta på sidokanonen. Om du då lägger båten precis bredvid den båten du ska skjuta på, då kan båda personerna skjuta. Sen är det bara att ligga och skjuta på båten tills den sprängs. Och ni kommer båda få massa poäng för det här. Och det är det här som är egentligen, det här är allt du behöver göra. Du behöver bara ligga där och skjuta på båten. När du har sprängt båten så kommer det att direkt efteråt komma en ny båt på precis samma ställe som du kan skjuta igen. Det är som ni ser på skärmen här. Det är det här som ligger som är grunden till buggen. Om ni är två personer så kommer det gå ännu bättre, för då kommer båten sprängas fortare. Och en motståndare kommer inte att hinna åka iväg från er om ni båda skjuter honom. Därför, så ifall du skulle spåna en motståndare i båten, så kommer han troligtvis att bli sprängd ganska så fort innan han hinner åka iväg. Det här kan ni göra hur länge som helst, förutsatt att det inte kommer någon som dödar er. Det kan vara bra att ha någon på landet för att se till så att inte ni blir dödade. Men det här beror ju på hur många ni är. Man kan i alla fall hålla på så här hur länge som helst, och det kan ge riktigt många poäng. Det är inte så mycket kills, men du kan få ett par kills under båtskjutningen, om man ska säga. Så här såg det ut efter en rond av våran båtskjutning. Så att det kan bli riktigt bra, och det kan dessutom få er att levela upp mycket, mycket snabbare genom att ni får så mycket poäng. Ni kan få upp att 20 000 poäng per omgång om ni verkligen fokuserar på den här taktiken. Så att det här är en riktigt bra taktik, och jag har inte sett att många vet om den här, så att jag ville dela den med er för att hoppas att ni ska kunna ta del av den och kunna hoppas att den fungerar helt enkelt, så att ni kan levela upp snabbare. Så att ifall ni har några frågor eller inte kan få det att funka, så kan ni posta dem nere i kommentarerna, så ska jag försöka försvara så gott jag kan. Jag tänker också göra en video på när jag kör det här på riktigt, så att det kommer ni komma senare uppe på kanalen. Hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Hoppas också att ni kan lyckas fixa det här glitchet eller buggen, eller vad ni vill säga. I alla fall, tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses nästa gång. Ha det bra. Hej då.